allesammans. Hej hej och välkomna till en ny vlogg faktiskt. Jag vet att jag har katastroffinne här, men jag ska sminka över det sen. Idag är det faktiskt midsommar. Alltså, jag är ju inte så jättetaggad faktiskt. Egentligen. Med tanke på att jag ska faktiskt inte bara vara med min pappa, min bror och sen min brors kompis och hans son. Men jag vet inte riktigt vad vi ska, alltså vi ska ha fyrkamp i alla fall. Det kommer bli roligt och jag tänkte ju så här, ja, ska jag filma, ska jag inte filma, så bara jo fan, jag filmar för allting kan hända när jag är med min pappa. Fett kul. Så jag tänker så här, vi kör faktiskt idag, ja, vi kör en liten vlogg. Så välkomna till min midsommarvlogg. Och klockan är nu 9. Och jag kollar på Nyhetsmorgon. Så att det är det som är grejen. Så att jag tänker så här, jag kommer att gå upp, sen ska jag städa och fixa lite. Och sen så ska vi äta liksom mat vid typ 1. Alltså typ sill. Ja, ni kommer få se. Det kommer att bli en bra midsommar ändå, men inga förväntningar, fett skönt ändå. Så nu sitter jag i bilen. Jag gick upp och borstade tänderna, bara fixade mig lite. Pappa vaknade precis innan jag skulle åka. Så jag tänkte åka och köpa lite grejer inför midsommar, både idag och imorgon. Som sagt, idag är det min bror och jag och min pappa som jag sagt. Men imorgon så kommer farmor och farfar också och då ska vi grilla igen. Så jag måste åka och fixa lite grejer inför det. Så att det är det jag ska göra nu. Så nu måste jag bege mig till Maxi. Ja. Fan vad härligt det är. Det här är alltså kön in till Maxi. Härligt. Fan. Det kommer vara as mycket folk. Så nu har jag varit inne och handlat alltihop. Jag kommer visa sen vad jag har handlat. Men jag skulle filmat där inne och visat, men det var så jäkla mycket folk alltså, så jag bara kände nej, nej, nej. Så det blev inte. Men däremot så nu ska jag åka och hämta Fredrik, min bror. Sen så kom vi på idén att vi skulle köpa lite midsommarkrans till vår mamma. Så det ska vi åka och lämna nu också. Det är härligt när man kan åka runt i staden och lämna lite grejer och fira lite smått och gott sådär. Istället för att ha lämnat stan så ska jag alltså vara hemma den här midsommaren. Sen ska jag jobba på söndag. Så det blir toppen ändå faktiskt. Jag känner att det är skönt, att det är lugnt och skönt. Så nu ska vi hämta upp min bror. Say hello to the people. Hello. Du ska få följa med, de ska få följa med oss idag. Ska de få följa med oss idag? Ja, yeah. På midsommar. Så roligt kommer ni aldrig haft det i era liv. Man vet aldrig vad som händer. Så nämnt att Fredrik, nu ska vi åka till mamma tror jag. Vad är planen va? Det gör vi. Mm. Så nu åker vi. Det här är planerna för dagen. Badminton, pilskytte, luftgevär, kubb. Och sen får man poäng. Simon är med, du ska alltid ha poäng involverat. Frank, är du taggad på midsommar? Jo. Här sitter ju kungen. Vad är klockan, pappa? Det är inte en aning. Midsommarafton och vem inte vet vad klockan är. Det skiter vi idag. Nej. Vi har ingen klocka idag. Idag behöver man inte. Jag köpte en ny tröja på Maxi. Tänkte eftersom att damerna spelade i VM, så tänkte jag att jag köper en VM-tröja. Kostar faktiskt bara 99 kronor, fett skönt. Den här smakar jättekonstigt, pappa. Och det jag köpte med var, jag ska sätta på den här. Det var faktiskt Maxi som hade, de brukar kransar som är plast, men nu hade de fixat så att de har gjort egna sommarkransar som är riktiga blommor och riktiga blad. Och så köpte jag lite blommor ifall jag behöver lite extra till min fina krans som jag ska göra sen. Och sen så köpte vi ju en tårta, en gräddtårta som vi tänkte ha ikväll. Eller nej, imorgon menar jag, när farmor och farfar de kommer. Och jag råkade ju fucka upp den lite. Unfortunately. Jag råkade ställa den på, alltså det här är katastrof alltså. Men jag råkade ställa den snett så, så att den åker nu. Den råkade försvinna, eller blir lite dålig tyvärr. Så midsommar kan starta, nu kör vi. Jag tror
Jag tror på sommaren. Jag tror på sol igen. Jag pyntar mig i blå kravatt och hälsar dig med blommig hatt. Jag tror på drömmen om sommarhus med täppa och med linda sus. Så då har Simon varit igång med lite inredning, tänkte jag säga, men vad heter det? Fixa lite här, kransen är på. Den var faktiskt helt okej. Ändå, den kostade faktiskt 179 kronor, så att den ska ju fan vara bra i alla fall. Jag ser mer ut som lite som Hercules kanske, än vad jag ser ut som en midsommartidrande, men ja. Så jag har lagt lite flaggor här och grejer. Fett kul. Solen, vad är vädret? Ja, det är lite småmulet. Det var sol i morse faktiskt. Men vad stoppade oss i Sverige? Vi är vana vid det här. Så snart ska vi äta middag. Eller middag. Lunch menar jag. Sill och potatis och allt sånt. Och sen så ska vi bada. Och jag tänkte faktiskt att jag skulle åka bort till, vi har ett ställe här borta, Hycklingehage heter det, och där har de en sån här midsommarfirande. Så där ska jag kanske åka med mamma och min låtsaspappa och mormor och morfar. Så det blir toppen. Men pappa, vad säger du? Funkar ölen? Han har ju en sån här öltapp. Så han har ju, vad heter det? Nej. Så han har ju, vad heter, beställt sån här öltapp. Ja, fast ja. Fat, öl. Ölfat, precis. Men det går inte så bra här, för vi får den blir lite avslagen tyvärr. Men det är skitsamma. Vi ska inte klaga. Vi har det jävligt bra här. Here is the food. For lunch. Så vi har alltså rödlök, gräslök, sill, burkskinka, ägg med kaviar och dillmajonnäs, färsk potatis, gräddfil, jordgubbar, gurka och tomat. Det är det som erbjuds idag till lunch. Jag vet inte vad vi har. Frågan är, vad har ni på ert bord på midsommaren? Ni kan gärna kommentera nedanför sen. Ta ett glas och ställ mig. Vad är ni taggade mest på? Är det snapsen eller maten? Snapsen. Ja, maten naturligtvis. Ja, pappa. Eller hur? Eller hur? Vi säger så. Gräddfil. Gräddfil och allt. Så vi har alltså, vad har vi? Vi har dansk jubileum. Åbo, akvavit. Sen har vi Hallands fläder. Fan, den här var kall, kan jag säga. Den var fryst. Och såklart Skåne akvavit. Och sen pappas fina parisjul med snapsglas. Så nu ska vi äta. Testa den. Jag vet inte. Testar vi alltså Hallands fläder blir det. Den första snapsjäveln. Skål! Nej, vi måste ju fan sjunga. Fredrik. Hela gården. Jag kan inte den. Kan du inte den? Jag kan bara lite, jag vet inte om han riktigt var. Helan går, sjung hoppar allalaj allaj. Helan går, sjung hoppar allalaj. Och den som inte helan tar han heller inte halvan får. Helan går! Skål! Sjung hoppar allalaj! Hej! Den är jävligt len. Den var god. Nu är vi framme vid Hycklingehage. Här ska vi dansa den midsommarstången, de traditionella klassiska danserna. Mamma, ska du dansa? Nej, jag hoppar nog ner. Jag ska nog ta en dans, tror jag. Det finns en decemberdag. Kallat för Thomas tvivlaren. För att hans tro var svag. Han skulle aldrig någonsin trott på en sol. En vår. Och ändå förvandlas vintern till sommar varenda år. Jag tror på sommaren. Jag tror på sol igen. Jag pyntar mig i blå kravatt och hälsar dig med blommig hatt. Jag tror på drömmen om sommar. Med täppa och med Lindas hus. En spelman med sin fiol. Och luften fylld av kaprifol. Midsommarafton, natten lång. Kärlek och dans och sång. Solen som plötsligt börjar gå. Upp och ner på en gång. Pojken med flickans hand i sin viskar och får till svar löften om gott
och hoppats på under det år som var. Så nu är jag tillbaka hemma hos pappa, så skönt. Så nu har jag faktiskt tagit mig ett glas rosé. Och vad är det? Och nu så ska vi bada, som ni såg. Pappa håller på att byta om och jag såg och byta om. Och sen så ska det bli lite pladask för oss. Så nu blir det lite mer alkohol faktiskt. Men det var trevligt på Ycklingehage. Det var typ 1000 pers där, tror jag. Så att det var jävligt nice. Det var asmycket folk. Så vi spelar pilkastning. Jag fick 19 poäng, så att det var ingen vinst. Så kollade vi på dansen och det är lite så. Så att det var jättetrevligt med mamma och dem. Mamma, min dotters pappa, min morfar och min dotters pappa mamma var med också. Så att nu är det dags för lite bad och dryck. Simon, vad skitbord. Har du köpt av någonstans? Ica i Vimmerby. Pappa kör på balen här. Ja, man hoppar ju där. Så nu är det dags för fyrkamp, kära vänner. Är vi redo eller? Och det verkar gå bra för min kära pappa, han har inga kvar. Se här nu. Vi kommer alltså börja med kubb. Och sen kör vi resten sen. Så nu hoppas vi på att jag vinner den här skiten. Kör vi. Ska använda luft i den här. Det är de här, du ska få ner allt så här. Här, den är jag filmar. Jag ser ingenting. Okej, okay, så jag vann faktiskt. Jag vann faktiskt första matchen mot Mattias. Och det var bara tur. Nej. Alltså det roligaste var att Mattias fick ner alla mina. Och så hade jag en chans att slå ner en som jag, ja skitsamma, jag hade en chans liksom att kunna vinna det här. Och jag tog den. Och så fick jag ner alla hans typ på tre försök. Alltså på tre och så. Och jag lyckades och jag vann och fick 3 poäng. Så glad just nu. Försöker jag få in på den där. Ja, vad gott. Real time. Visa något du gillar senare. Barbecue. För att det är värst att vi inte ens hungriga. Nej. Vi grillar typ bara för att vi ska. Varför är vi inte det? Det kan vara för att vi har druckit för mycket. För att vi har druckit för mycket vatten. Ja. Jag tog faktiskt lite vatten nu. Jag är duktig. Varannan vatten ska man ta. Nästa i fyrkampen är luftgevär. Tror du att du träffade? Klart. 10. Alltså det sjukaste är att jag har precis skjutit. Ja, jag glömde filma när jag sköt tyvärr. Ja, förlåt för det men... jag har tydligen fått typ 21 poäng på den här skiten. Jag har tydligen träffat tavlan. Så nu ska vi se vad pappa fick. Men jag vann över Fredrik. Gå och hämta. Nu ska vi se vad pappa fick här. Han har alltså bara träffat... Han träffade... Jag träffade 4 gånger på tavlan. Pappa bara träffat en gång. Så jag vann alltså den här omgången med. Alltså jag som hatar de där två... Älskar att skjuta luftgevär. Jag hatar att skjuta luftgevär. Jag suger på det totalt. Jag vet inte ens vad man gör. Jag har bara skjutit på 5 skott. Och jag har vunnit den här omgången. Alltså det här är så jävla sjukt. Men för fan har du skjutit luftgevär i sitt liv? Hur fan ska jag veta det? Jag vann! High five. Jag lägger ner den här jävla fyrkanten. Det räcker nu. Nu är det pilkastning. Nej, det är ingenting. Jag ska tröstdricka. Hur kunde du skjuta så jävla bra när du inte tittar? Hur fan kan man skjuta så bra när man blundar? Ja, där. Ja, det kallas tur. Nu var det faktiskt tur. Okej, så att... oj, gud.
Det kommer lite för nära. Det som har hänt nu är att jag har vunnit fyrkampen. Fett nice, det trodde inte jag, kan jag säga. Så att jag vann typ alla grejerna förutom pilkastningen. För det var han. Ja! Yeah. Grattis! Grattis. Yeah. Och det som händer nu är att Fredrik har åkt iväg på raggarunda med sina kollegor. Och jag känner att jag också ska gå och bege mig vidare faktiskt härifrån. Jag ska åka till min kompis Jessica. Som just nu är hos sin pojkvän. Och de har en liten fest där. Så där dit ska jag bege mig och jag tänker att jag tar med er dit också faktiskt. Så det här kanske blir en ganska lång vlogg. Men det är väl härligt, jag brukar inte ha så långa vloggar. Eller i alla fall inte på senare tid. Så att här är vi klara med femkampen, nej fyrkampen. Och allting sånt. Och vi har ätit gott och vi har druckit gott. Men nu så blir det mot bredare breddgader, vad heter det? Ni ger vi oss ut mot bredare, vad heter det? Nej, ja? Det säger man inte alls det. Bredare breddgader, nej, grader. Breddgrader. Bredare breddgader. Nej, skitsamma, vi släpper det. Så att vi åker mot Jessica, jag väntar på taxin så ska jag hämta mig. Nu ger jag mig ut på nya äventyr. Ja, nu ger jag mig ut på nya äventyr. Och taxin kommer om typ 2 minuter så att vi syns hos Jessica. Welcome to our midsummer party! Yay! Hej, Kolski! Jag väntar på den kommer Simon! Ja, men kör nu. Vad skulle du säga? Inget. Du skulle säga, jag har dricka här. Ja, det ser vi också. Som vi ska dricka. Ja. Vill du ha? Ja. Med Björn. Okej, men jag har ju glömt att uppdatera sen jag var hos min pappa. Så att nu är det så att jag är just nu hos Jessica. Eller ja, hennes pojkvän. Och nu sitter vi här och dricker. Ja då Simon. Hej. Hej jag. Men du kan vara med här, kommer. Lite. Alltså. Du, det här är Lin. Ja, love her. Men i alla fall, så nu sitter vi här och vi dricker. Och sen fira midsommar. Ja, så jävla nice. Och vi kör spel. Jajamän. Och jag har varit med min pappa, men jag måste bara säga det är fett skönt att jag är med. Det är kul att ha. Ja, men alltså det är ändå så här, visst det är asnice att ha min pappa och dem. Vi har gjort asnice grejer. Men, nej men alltså det är lite ny i min ålder. Ja. Jo men Gustav, en liten. Vi ska ha fett kul här nu. Men jag sa att de fick kolla med på den här kvällen också. Det är trevligt. Så vi kör vidare här nu. Gott, nu är Jessica och nu ska vi dricka och vi ska spela spel. Kör vi. Jag vet vad jag säger då? Tequila macka. Det är bara absint. Det är bara absint. Skål. Jag trodde vi skulle skåla. Skål. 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 Ta då Simon. Och fy fan verkligen. Låt va? Döda varann. Björn. Hon är lustig. Emily. Nej, han bluffar. Upp där, Emily. Nej. Jo, det är slut då. Ja, det är hela. Om inte mer alltså. Nu filmar jag. Filmar du? Ja, jag filmar nu. Jag ska filma dig då. Vad har jag gjort? Vad har jag gjort? Ja, men du missade ju. Och du ska ta fucking 12 Yes! Det är sagt att jag fick ge bort för 10 klunkar, sen 10 klunkar och sen 12 klunkar. Och Jessica bakom er, hon ska dricka 12. Jag tar dem. Ställ. Är det någon som har kort kvar? Nej. Nej, jag vet. Men Björn, du har inte tagit alla dina klunkar. Går det bra, Jessica? Vad sa du? Går det bra? Yes! Stiva där! Tack så mycket! Lin! Dampen! Let your spirit fly. Nej, ja, okej! Heaven. Oh! Let the spirit fly. We can touch the sky. I will surrender to your love. Jessica. Vad är det? Okej, men vart bodde Susanne? Någonstans i skogen där ingen bor. Är du dotter? Vem är dotter? Var är du? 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 Var är du?
Nej men alltså vilken stad, vilken stad? Oskarshamn. Är de allra bästa? Bäst japaninus. Nej alltså jag älskar Oskarshamn. Alltså jag ska säga det här med. Stent. Jag är så bra. Alltså Susanne och jag alltså. Kärlek. Bästa jag har. Han det var kärlek för sig. Yes. Yes. Ur natten. Vem är natten? Du och jag. Du är lugn. Susanne! Jag heter Susanne! All in. Yes, jag kommer hata här vloggen bara så ni vet det. Vi ses imorgon. Ja. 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 Varför det? Du ser arg ut. Ja, det är mitt resting här. Chefen! Susan! Hur måste mycket jag måste jag dricka om jag... Simon, vad sa du? Susanne. Efter det. Det var nog mycket som vi gör på taken det här. Någon kommer spel. Det kan mycket låt i det. Magnum. Och luften fylld av kaffer i fåg.